efter Olympiatravet. Och travspetsen hade ju två representanter där. Det var ju jag då. Så var det Rickard. Jag märks att det är dagen efter på dig, för du är sävligare än någonsin. Vad tyckte du om Olympiatravet, Rickard? Var det en värdig vinnare? Ja, det får man säga. Jag hade ju... Jag har nog aldrig haft så mycket fel som jag hade gått. Jag trodde på Brioni. Jag började göra min provstopp. Och en helt värde som ryggledare. Men... ja, utropstecknet i loppet var väl egentligen några spin ännu en gång som gick jättebra. Men han vinner ju inte. Nej, det sa jag inte ännu. Utropstecknet i loppet. Att Commander Crow är bra, det vet vi ju. Men några spin får ju aldrig riktigt det där erkännandet. Och han vinner inte så mycket lopp, men han har spunnit in över 7 miljoner. Ja, och tar vi med oss annars från dem? Ja, trevlig tillställning. Vill inte missa det nästa år. Så att faktiskt i André Ekbrons loge och käka lite god mat. Kanske inte riktigt lika billigt som på tyska derbyt, men det var trevligt får jag säga. Man kan ju inte få allt på samma gång. Nej, men det var en kul dag. Ut till Ponte sen, stötta vår favoritgrek i Mölndal. Ja, Jottis. Vi har hans riktiga namn, han som äger Ponte Vecchio. Jottis är något slags smeknamn. Vi har det riktiga namnet nedskrivet någonstans, men det är så jävla krångligt så det går faktiskt inte att säga. Men är man i Mölndal och ska övernatta eller vad fan som helst, då är det värt ett besök på Ponte Vecchio. Alltså, det är precis under Mölndalsbro, nära Scandic Mölndal. Jättetrevlig restaurang. Innehavaren, som, eller han som äger den, då är ju jävligt travintresserad. Så jag och hon som var där och tänkte kolla på fotbollen. I onsdags kom dit vid 7. Ja, då är det ju V86 på storskärm. Alla som satt där hade ju spelat givetvis. Och sen var det ju fotboll och god mat och alltihop. Och, ja, det är bra priser och det är gästvänligt. Ja, för allt kan man säga att vi har väl inte riktigt den här lappen med namnet, för den söker vi ju bort någonstans. Men vi har haft den. Ja. Igo Påby. Vi kan ju kalla personen person X. Vi nämner inte hens namn, om man säger så. Liret började väldigt bra för den här människan. Han gjorde några lite tyngre spel av lite mer kraftig karaktär. Så att vad var han var efter 5-6 lopp så hade han... Han låg väl 5-6 tusen plus kanske. Jag menar, för 5-6 tusen plus, det är ju jävligt mycket för en annan. Ja, om jag hade gjort det, då hade jag ju varit skitnöjd liksom. Person X fortsatte ju dock på dramatiska vägar. Och när dagen sammanfattades så var han... Han var inte jätterik. Vi fick ett sms. Ha en bra kväll. Jag ska hem och ta en sömntablett. Fast han dök ju upp sen ändå. Så att, han tog väl någon liten annan uppbyggande tablett kanske. Person X har ju florerat lite i våra boggar. Så det är inte så jättesvårt att ut. Hur många tusen var det här macka? 6,5. Ja. Men... Och sen hade inte jag en jättebra dag heller. För jag... Ställde väl nästan lite all in på Luddes Magnificent Face. Det var jävligt bra uttal utav mig för övrigt. I lopp 12 som gjorde väl en godkänt insats från ledningen, men den vann ju inte, och det var ju lite det som var tanken. Ja. Vad ser vi fram emot nu i veckan? Av Grejvikar? Ja, förstås Kungapokalen. Uttagningarna på söndag. Jag jobbar torsdag, fredag, söndag. Tror jag. Jobbar du på söndag? Ja, det gör jag ju live ändå. Och jag vet om jag inte har fått sparken innan. Min chef hotar lite med Varför hotar han att du skulle få sparken? Vi hamnade med lite allmänna dispyter. Det var lite hets nämligen på jobbet i fredags. Men han är ganska skön, så förhoppningsvis så drar han bara lite sköna och vandrar inne. Jaha. Det blir ju väldigt, väldigt bra hästar kan man ju... Gissa på söndag. Det blir förstås. Och det blir en exotisk gäst som kommer att köra också. Ja, den kan vi ligga lite lågt med, för det är väl inte definitivt anmält att se och så. Nej. Men det kommer kusk här i absolut världsklass, och då snackar vi inte om Erik och Örjan och Björn Goop, utan lite mer... Lite stökare. Precis. Kanske går ut och tar en krogrund om det går bra på kvällen. Ja, eller... Ja. Och på tal om det så kastar du in handduken ganska tidigt i natt. Jag och Österberg... En av Sveriges kändaste skötare får man nästan säga, för hon har ju florerat på en viss sida på grund av en tatuering. Ihop med två andra personer. Vi stack till någon klubb i Majorna. Det var trevligt, den var lite speciell skulle man kunna säga.
Rickard kom in och in i lägenheten här vid tvåtiden och så sa han: det kan vara så att jag luktar jävligt mycket rök om skjortan. Och skjortan verkligen stank rök. Det är förut jag har på mig fortfarande. Det är lite så här slingig söndagsstämning. Och det här stället, det är mycket rastafari, kan man väl säga. Ja, det är inte rökförbud där inne. Ganska trångt och en skön mörkiga person får man säga. Utan det är inte nedlåtande, för han var svinskön. Han satt och jammade framme lite och ja, det var kul. Jag har aldrig varit där, men jag kommer nog gå dit någon mer gång, tror jag. När kom du hem? Var hemma, eller hemma och hemma. En ruggigt skön svarttaxichaufför skjutsade oss till Ekholms bostad i södra Almunda mot Kållered. Hon var hemma 17:30 någon gång ungefär. Jag skulle skriva en text och skicka sms till mormor precis innan jag somnade. Väck mig 11:15. OK, svarade hon på en minut. Det är starkt. Och 11:15 en gång. Ja, absolut. Ja, det är ju mer eller mindre fantastiskt. Du har aldrig provat att ställa en väckarklocka? Jo, den ställer också, men man är lite mer van med det ljudet på något vis. Så ja, det känns bra att ha lite extra väckningshjälp. Man är ju bara 21, även om jag sa 27 i programmet. I fyra, så det är en liten bluff. Ja, hur går det barfota runt om? Tycker du det är bra själv? Jag kan ju erkänna att om inte du har varit med, eller inte jag tittar på det. Så bra är du inte. Jag tycker att idén är jättebra. Sen är det inte säkert att vi är rätt personer, men det spelar ju egentligen inte jättestor roll vilka det är för det. Finns det en målgrupp för det? Ja, men det är väl nästan de flesta. Det är lite lättsammare program. Det är inte så himla strikt och gå live och det kan hända lite vad som helst. Och blir ganska förbannade med något på Madda och sådär. Och det är inte skådespeleri då, för han säger ju ganska mycket... Helidiotiska saker. Mycket konstiga saker, som man kan säga. Ja, men jag tycker det har gått bra. Jag vet inte riktigt hur många tittare och lyssnare vi har, men förhoppningsvis så ökar det under tiden. Ja, och har vi några vinnare vi på? Ja, fan. Vi har suttit och smålirat lite här på eftermiddagen idag. Vi har nästan sett vår enda spelare. Jag tror aldrig vi har haft så bra procent, men vi har ju inte starkast i kassan, så vi spelar för lite 10 och sådär. Så vi slutar väl på typ 150 spänn plus efter att ha satt det mesta. Så det säger väl allting. Hade 22 plats hade jag på Björn Goop. Jag säger, i och med att jag har 22 plats så säger jag på häst. Utan jag hade ju på Björn Goop då. Nummer 1 hade jag 22 plats på. Den platsen gav 1,09. Det var lite sådana mysspel. Det var kul att Marcus Sjön och Lukas Wallin var långt framme som vi var med oss ute igår. De tog det lite lugnt, men det var ju de förlåtet när de var 1 och 2 i lopp 3 på Färjestad. De laddade upp på rätt sätt alltså. Precis. Ja, tackar vi på oss eller? Ja, det kan vi göra. Vi har ju käkat en pizza redan idag och nu så kom ju flickvännen här. Och inte min då, för jag har ju tydligen ingen. Utan Elin kom med nya pizzor och kebabbullar. Så att en ganska flötig vecka får ett flötigt slut. Då var den här sagan slut. Hej då!